Nu har vi kört förbi den enligt Okej. kartan. Men det stod ingenting annat än eremit på den. Men det här är ju ingen plats. Det är ju... svänger ju vägen. Nej, det var en plats också. Här är ju Jag bara frågan vilken det är vi har hyrt. Så jag tror vi hyrde den första tyvärr. Vi får kolla. Annars hade det varit så trevligt för du ser bäcken här. Ja, den har varit väldigt bra. Men vi höll ju på att tveka där. Så. Hur ska man veta vilken det är då? Skräddarberget. Jag ska se vad jag har skrivit då. Skräddarberget har vi hyrt. Ja, för den andra heter någonting annat. Nej, jag vet inte. Ja, det gjorde den ju, men vad... Förhoppningsvis så står det där borta på den lappen vad det är. Nej. Va? Detta är Svartviken Unden. Detta är den andra. Det är ju den där borta vi har bokat. Det var ju dumt. Det hade ju varit perfekt. Men... Det var ju dumt. Och den andra, då måste vi vända för att kunna komma fram. Att jag kommer in. Väldigt mysigt. Här kan man sitta och grilla. Ja, det var ju tokigt då. Men det... Vad står det på den att den är? Precis för mig att det var så att det var mindre än 7,5 meter på den ena. Du får nog kolla i din då. Liksom. Jag har bara bokningen här. Liksom. Okej, jag tyckte det var fint det var här. Okej. Ja, det är bara att backa rakt bakåt nu. Ja. Sen kan du backa ända hit bort där jag står nu. Ja. Jag Ser du mig? På varje sida. Ja. Det är lugnt, inga träd eller grenar eller någonting i vägen. Okej. På höger sida kommer en gren rätt ut, men du når aldrig så långt upp. Jättemysig plats det här ju. Så har man grillplatsen precis utanför dörren. Går det bra? Ja, fortsätt du. Du skulle kunna köra någon meter till bara. Det här blir bra. Det här blir bra, det räcker så. Ja, nu skulle man ha ved med sig då. Vi kanske kan hitta lite torra pinnar och elda med. Mysigt. Så har vi hamnat på den här eremitplatsen. Jag måste säga det. En av de mysigaste ställena jag stått på. Vi står visserligen vid en väg. Men så här ser det ut utanför köksfönstret. Så fint alltså. Så otroligt fint. Och så här ser det ut utanför dörren. Grillplatsen precis utanför. Otroligt mysig plats. Vi ska göra som så att vi ska försöka leta upp lite pinnar så vi kan elda lite här utanför sen. Det hade ju varit... Ursäkta, jag krånglar med kameran. Det hade varit jättemysigt. Men nu tänkte jag bara göra lite lunchmackor och det gamla vanliga. Vi gör
mackor med tomat, mozzarella och basilika. Dock ingen skinka den här gången. Däremot så har jag olja med mig den här gången. Då ska vi se. Då ska jag först sätta på ugnen. Och i ugnen lär man ju få ha såna här nu. Annars skramlar det ju så väldigt. Och det är verkligen kom rök ur din mun när så kallt var det alltså. Sätter på värmen, ja. Det känns som att det vore väldigt mysigt att bara vara inne nu. Jag vet inte om jag har lust att gå ut och gå nu direkt. På andra sidan där går det en stig upp. Okej. Jag vet inte hur nu, vi kan softa nu. Nu softar vi lite tycker jag. Men jag har ju kommit med vi har ju inte kommit på det här utan det var Sweden Glamper som kom på att man kunde sätta ventilationen på, du vet när man vänder så är ventilationen bara enbart i bilen. Precis innan man stänger av motorn för att hindra att man får det här kallraset sen. Men då ska man alltså sätta på den precis efter att man har, eller precis innan man har stängt av motorn. Och då har vi sagt så många gånger, nu ska vi göra det. För har vi väl fällt ner stödbenen så går det ju inte det, för man måste ju starta bilen. Liksom. Och nu glömde vi det igen. Men nu har vi det här täcket, vintertäcket, som vi får köra istället. Visst är vi ganska hungriga nu. Vi tar 2 såna här mozzarellaostar. Och vad gott det ska bli. Men om du nu fäller upp den så kan du inte starta motorn och köra på den där. När du ändå gör det. Vad vill du dricka till lunch? Vad vill du dricka till lunch? This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has so clear a light as any to see. Oh. Hittar du något att elda med? Nej.
Ja, det här var en väldigt fin eremitplats. Alltså, jag sa så här att det var den finaste vi har sett. Vi har bara varit på en endaste och det är den. Här har vi då sjön Ungern. Nej, Unden. Inte Ungern. Undern. Är det? Undern. Ja, det är det väl. Jag tror det. Kan behöva lite djupare tappegrävning, men jag tror det är att vi skulle åka jämte. Nej, inte Unden. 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 Här kommer vi till den andra eremitplatsen som de här hade. Man kan också stå med en bil längre än 7,5 meter, läser vi oss till. Grillplats finns. Superfint på sommaren. Då bor man precis vid vattnet. Det är isigt nu då. Och det är svinkallt ute. Usch, fy vad kallt det. Hjälp, vad fint. Ska man grilla här? Det är verkligen nära vattnet. Vad står det här? Eremit, Skräddarberget, Tiveden. Här står det 250 kronor per dygn. Vad betalar du där uppe? 199 tror jag. Ja visst, vi betalar ju innan. Så är det. Ja, men här har man ju kunnat köra in också. Ja. Jag har inte haft några problem så, men bilen har ju stått ut här liksom. Ja. Det är klart att det är ju väldigt nära vägen, men man får ju ett fint läge. Nej, det kommer ju väldigt lite bilar, i alla fall nu. Det har ju varit en bil som har kört förbi här nu på de här timmarna vi har varit här. Vi har ju fått dörren ut här någonstans. Ja. Vi går vakna här på morgonen och tar en kaffe här utanför. Och i skydd av bilen så är det ju knappt någon som ser den heller. Backa bilen egentligen som man har. Sen har jag kunnat vilja komma upp här då. Ja. Den måste ju stå här. Ja. Den också i den här påsen som finns. Vi har lagt upp skursallad och gjort i ordning. Den var det är jättejobbigt. Så nu måste jag den var ju färdig skuren. Så vidare. Nej, du får jag ta några här för jag vi sitter här och försöker. Vi sitter här och försöker ha det mysigt, eller vi har det mysigt. Vi försöker. Hur ska vi göra för att få det? Jag försöker lösa problem. Korsordsproblem. Och jag har andra problem. Att vi inte får igång minneskort och grejer. Det är så mycket man ska ha koll på. Nu flimrar det för min man vill inte ha belysning i husbilen. Nej, full belysning. Vem vill det en kväll? Så då får ni stå ut med det. Sen har man en sån här powerbank som jag har med mig ibland. Och den har jag kopplat till min dator för att få igång, hålla liv i den när vi står på en sån här friplats. Tror ni den funkar? Nej, funkar inte heller. Ska vi äta lite mat igen? Vi försökte oss på att få ihop en lite torra kvistar till den här eldstaden här ute. För att få igång en liten brasa, för vi har ingen ved med oss. Men vi säger ibland att vi måste bli bättre på vissa saker. Jag tror att vi måste bli bättre på Ta med ved. Köpa en Petromax. Jag vill ha en Petromax och så vill jag ha två såna här ullgrejer till stolarna vill jag ha. Och så sitta där och njuta av en brasa vill jag göra. Det gick inte den här gången heller, för nu hade vi ingen ved. Det var eldstad precis utanför. Vi samlade ihop massa... Ja, men det var ju så fuktigt. Massa ved, men det var fuktigt. Det var nästan att det tog sig. Men...
Du får följa Instagram istället. Men du är ju rolig för så fort jag säger det blir ingen film. Va? Kommer ingen film? Det är ungefär som att den bara föds av sig själv. Instagrammet flödar i alla fall. Det kan ni följa så länge. Om ni känner er otåliga på filmen. Det är lite teasers. Förlåt, det flimrar jättemycket i bild. Ni får stå ut med det. Det är Patrik som bestämmer hur mycket ljus kan du inte ställa in kameran på en annan frekvens? Nej, men jag tror inte det går nog inte faktiskt. Det går inte. Det är belysningen i bilens fel. Eller fel. Det är ju så i alla flesta. Ja, men jag skulle kunna fixa. Det handlar bara om drivdonen som styr ledden. Jag kan fixa. Kan du göra det? Kan du göra det? Vart sätter du dem någonstans då? Nej, men det är samma. Jag kan ju köra de här också, men jag måste ha en drivdon till dem. Men var sätter du drivdonen då? Ja, de sitter. Va? Nej, det går inte. Det är kört här. Det är kört här. Okej, du får prata med Kabe. Det måste bli YouTuber-anpassad bil. Ja, precis. Det är tur att inte vi ser det här flimret. Vi ser ju inte det alls när vi sitter här inne. Hjärnan är så seg. Ja. Jaha, är det därför? Okej. Ja, men vi klipper det här klippet så ska vi äta lite mat snart. Så säger vi hej då, så ses vi imorgon. För att, va? Jag kan säga en fråga här om någon lyssnare kan hjälpa oss. Låter som mopeden. Prutt. Sluta på R och det är rätt så många bokstäver. Brr. Nej. Okej. Kattita. Katt. Vad är det du bjuder på, älskling? Då bjuder vi på pitabröd med pulled pork. Och vi har rostat dem lite grann, pitabröden, i ugnen. Vi har värmt pulled pork. Vi har lite sån här lättgränfräs-sås till. Tomat och sallad. Gott. Väldigt gott. Det är lite av en favorit för oss, eller hur? Är det? Nej, men jag kan tycka att det är en favorit för oss. Det är någonting vi äter ofta hemma. Och då värmer man ju bara den här pulled porken och sen så särar man på den lite grann så här. Och sen tar man sitt pitabröd och stoppar in det. Och så kan man ha en liten grillsås i om man vill. Så här brukar inte Patrik göra som jag gör nu, men han gör på sitt sätt och äter bestick. Men det gör inte jag. Det här är väldigt, väldigt gott. Har ni inte ätit det någon gång så rekommenderas det verkligen. Coolt. De är verkligen beredda. Och där går skottet. Ja, då är de iväg efter den där kulningen som är en ganska härlig tradition inför starten, tycker jag. Det där speciella sättet att locka på kreaturen som man hade vid fäbodarna här. Men denna mäktiga, fantastiska, underbara syn. Idrottssveriges allra häftigaste syn. Oj, vilken fest! Lex kallade det den vackraste tavla, vackraste bild av idrott som finns att se, och det säger jag inte emot. Det klättrade ju Eklöv. Ser ni Stina Nilsson är med där nu på damloppet. Ria där efter Silja Ideslind. Intressant start förstås, precis som varje gång hon ställer sig. God morgon. Det är söndag den 2 mars. Och vad betyder det? Jo, det betyder Vasaloppet. Ja, intressant blir ju också när de kommer upp en god tradition
Var uppe på morgonen och kolla på Vasaloppet. Det är något speciellt med den starten. Särskilt med Patrik som har kört Vasaloppet. Känner igen mig. Jag gör inte det. Men det är jättemysigt. Nu blir det frukost och sen ska vi ge oss iväg. Vi ska stanna till på något ställe tror jag. Kika runt lite grann på något ställe i närheten innan vi åker hemåt. Så följ med på det. Ja. Solen har dykt upp. Vi sitter här och har packat ihop lite grann, men tittar på sista 3 kilometrarna av Vasaloppet. Nu har vi suttit och tittat på hela Vasaloppet. Så att... Men nu är det slutstriden. Så här ser det ut när det är fint väder här ute. Jättefint. Räckerna lite på sig. Förberedd sig för hela svenska eliten på sådana, men att spurta efter 19 år. Oj. Snöret på kransen i nacken. Okej. Vinnaren. Alvar Rydberg gör det ännu bättre. Det är han skriver historia när man får se honom i ett skidspår. Den här killen är... Jo då var det morgon och Vasaloppet avklarat. Svensk seger med 18-åring Myrback. Riktigt roligt att se. Jag tänkte jag ska bara filma den här platsen, mittplatsen vi har stått på i natt. Så får ni se lite hur det ser ut här innan vi åker. Bredvid platsen här så går det en bäck. Vilket är ganska trevligt. Och sen upp längs med bäcken här så har vi en grillplats. Också mycket trevligt. Nästa gång ska vi ha med ved, eller vi ska alltid ha med lite ved i husbilen. Här fanns tyvärr inget torrt att elda, men vi gjorde våra försök igår kväll här, men vi la ner det sen. Bilen backar man upp lite här bredvid. Jättefint. Jag går och städar upp lite grann runt den här platsen när vi lämnar. Det är min man det. Bada gärna i sjön står det i alla fall. Men allemansrätten gäller inte här. Framför. Jag tror de har djur där. Verkar vara det sådana. Jaha, okej. Så ska vi lämna Svartbäcken. Och vi kommer köra förbi... Här sjön Unden. Jag kan filma en remitplats till här alldeles här framme. Vi är inte kvar ibland. Det gick bra. Jag är nog känna på att backa upp lite till för att tänka nästa gång vi gör det. Följ vägen 1 kilometer.
Okej, vi är på väg hem nu. Vi har haft en skön helg. Vi har lämnat eremitplatsen vid Unden och tackar för oss den här resan. Ja, säger vi hej då. Ja, säger vi hej. Hej då. See you next time.